Nu på lördag den 6 februari mellan klockan 11.00 och 15.00 stänger Köping, Arboga och Kungsörs kommuner ner sina respektive webbplatser samt den fasta telefonin. Larm kopplade till SOS påverkas däremot inte av avbrottet. Aktuell information under det planerade avbrottet kommer att finnas tillgänglig på respektive kommuns officiella Facebook-sida. Orsaken till avbrottet beror på nätombyggnad för att kvalitetssäkra kommunernas gemensamma IT-miljö. Driftstoppet innebär bland annat att vissa kommunala anläggningar såsom inomhusbad, museer och bibliotek bara kan ta emot kontanter. Inte heller bibliotekens datorer eller wifi med tillhörande tjänster såsom utskrifter eller inskanning kommer att gå att använda. Däremot går det att låna och lämna böcker som vanligt. Mer information om driftstoppet hittar ni på respektive kommuns hemsida. På lördag är det dags för den första av fyra deltävlingar i 2016 års upplaga av Melodifestivalen. På lördag är det också vernissage för utställningen Melodifestivalen genom tiderna på Köpings museum. Vältajmat! Ja, visst är det. Jo då, vi tänkte vi skulle passa på så att man kan få sig en riktig uppvärmning innan man bänkar sig på kvällen. Då. När man går runt och tittar här också så ser man ju att det är ju väldigt mycket anknytning till just länet Västmanland. Ja, det var väl en sak vi upptäckte när vi höll på att komplettera här. Att det är väldigt många artister som faktiskt har deltagit och som har sina rötter i Västmanland, för att inte säga Köping. På utställningen finns bland annat Carolas kycklinggula dress från 1983 då hon debuterade med Främling, blott 16 år gammal. Här finns också de båda klänningar som vår egna mellodrottning, Anneli Pandora Magnusson från Kungsör, bar 2003 och 2004. Och vi fångade upp henne i Helsingfors där hon just nu befinner sig. När jag hade den vita lilla saken där så var jag ju gravid i femte månaden. Jag var ju gravid när jag provade den första gången. Men sen var jag tvungen att åka dit så här en gång i månaden och sy ut den. Till Thomas Malmros är det ju som har sytt båda klänningarna. Då. Han gör ju jättemycket just i mellosammanhang. Men även i till Let's Dance och sånt tror jag också. Vi designade ju den vita klänningen då så att jag kunde växa i den. Så det var väl det finaste minnet med den klänningen. Sen var det ju ganska kort då. Och sen hade jag och Lena PH och Christer Lindar en liten inbördes tävling. Vem som hade kortast klänning. Och jag tror faktiskt att Christer Lindar vann den tävlingen om jag minns det. Och den rosa klänningen, det var ju mitt första... försök i Melodifestivalen och då skulle jag ju vara lite mera, jag vet inte, så här, ljuvlig. Så vi gjorde ett nummer där tillsammans med mina två dansare och som var ganska koreograferat. Och jag kände mig väldigt fin i det. Vi började med att sitta på kuddar och liksom för att jag skulle få vara lugn och fin och sitta ner och komma ihåg all min koreografi. Och Pandora slog igenom med dunder och brak i början av 1990-talet med superhitten Trust Me. Idag har hon dussin ett studioalbum i bagage och i runda tal 6 miljoner sålda album världen över. I Melodifestivalen 2003 uppträdde hon med låten You, skriven av Jan Johansen och Shirley Clamp. Det året vann duon Fame med låten Give Me Your Love. Året efter, 2004, sjöng Pandora Runaway, skriven av producentkvartetten Hurricane från Örebro. Det året var det Lena Philipsson som tog hem segern med låten Det gör ont. Man säger, det är väldigt mycket blandade känslor att vara med i den där tävlingen. Därför att det är ju som sagt en tävling.
Och jag är ju inte så van vid att tävla i musik. Jag har liksom skött mig själv alltid och bara gjort min grej så. Så jag har ganska mycket så här skräckupplevelser från Melodifestivalen. Jag tyckte det var jättejobbigt och just tävlingsmomentet. Jag hade hemskt svårt med mina nerver och sådär. Trots att jag har gjort egentligen mycket större framträdanden och större publik och allt så. Men det är någonting där med att man är så betraktad på något sätt. Uppifrån och ner liksom. Och som är väl stressande. Och sen är det ju intensiva dagar. Liksom hjälp, det är så mycket rep och kamerarep och koreografi. Och liksom ingenting får gå fel om man har 3 minuter på sig och gör allting perfekt liksom. Jag gjorde det 2 gånger och jag gick ju inte vidare. Jag var ju en av de här 5 liksom som blev valda om man säger. Sen gick ju 2 direkt och 2 till andra chansen och jag åkte hem. Ja, utställningen på Köpings museum väcker minnen. Och den kommer att pågå ända in i maj. Förhoppningen är väl att det kommer hit folk i alla åldrar. Att de sitter här och tittar på och lyssnar på musiken och minns de här olika slageromgångarna. Och att man får igång ett litet samtal kring Melodifestivalen. För det är ju en otroligt festlig tillställning. Det är roligt det här.